Hello gamers och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Minecraft Fortnite Bad 6, säsong 6 av Minecraft. Och det är mycket som vi ska hinna med idag, så se till att prenumerera och gilla video redan nu, så ska jag berätta vad som har hänt sen förra avsnittet. I en livestream som nu finns att se på Matimum Vods så hittade vi våra första diamonds. Men... Åh, diamonds! Jag vill ha dem här. Ge mig! Nej, ge mig 3! I wanted 3! Sen så lyckades vi mot alla odds att bygga en villager breeder som kommer att göra livet mycket, mycket lättare för oss här i Fortnite Bad 6. Och sjukt nog så fungerar den faktiskt. Efter det så letade vi upp en plats att bygga våran iron farm på, och det är där som vi fortsätter nu. I think this might be it. Vi fyller upp lite här med dirt i den här nivån och så kan vi ju bara smocka dit villagers. Let's remove some dirt! I'm gonna make epic time lapse of this shit. Hello och välkomna ska ni vara till min iron farm som jag har byggt. Det såg ni i den där fina timelapsen där. Och här är den! Det är inte jag som har kommit på hur man bygger en sån här, men jag har faktiskt byggt den här i Minecraft. Jag sökte på YouTube efter how iron farm in Minecrafting. Och det var den här designen som jag tyckte passade bäst. Så jag har byggt den här. Den är helt färdigbyggd, men den är inte funktionell än. Eller den fungerar inte än. För att ni ser, det är ju ingen iron golem som spanar här. För det är där som är planen. Att iron golem ska spana, åka ner i vattnet, hela vägen ner, dö av lava. Och sen så plockar jag upp alla iron ingots. Men det som fattas är då villagers här nere. Så vi ska få i 3 stycken här. 3 i den, 3 i den och 3 i den. Så totalt 12 stycken. 3, 6, 9, 12. 4. Så det kommer ju vara lite problematiskt. För villagers hatar mig och jag hatar villagers. Och sen till råga på allt så ska det också ner 4 stycken zombies. En i varje modul. En i varje modul. För den här zombien ska liksom, wow, jag är läskig. Och de bara, ah, hjälp mig Iron Golem. Och Iron Golem bara, åh, jag spånar och hjälper dig. Men så hamnar den här och det är så det funkar i den här Iron Farmen. Har ni någonsin hört någon förklara hur en Iron Farm fungerar på det sättet? Och det passar väldigt bra att det är vatten här. Ni ser, jag har gjort en liten hiss här så att vi ska komma upp i rätt nivå. För att jag kan hämta mina villagers och sen åka på vattnet hela vägen hit. Ni ska få se. Och medan jag åker i min båt här så kan ni kolla på den här fina kartan för att förstå var exakt det är som jag åker för att ta mig från min iron farm till min bas. Och vi ska hälsa på Adam och Evert. Det är våra 2 villager-producerande villagers. Och de har producerat några villagers här. Jag vet inte hur många det är här. Men det ser ut att vara ett gäng. Så jag har min minecart här. Vi bara placerar ner den. Tjongar sådär. Så ska den plocka upp en villager. Very easy. Alltså att jag lyckades göra en villager breeder är ju en chock i sig. Nu handlar det om att vi vill bara få tag på dig. Så om du bara tjongar sådär. Sen in i båten istället. Jaha då Lasse! All right. Så nu ska vi göra så här. 3 åt gången. Vad kan gå fel? Och så placerar vi dig här. Och sen vet du, när det är natt så kommer du vilja sova i den här sängen. Och då så kommer du att sova där. Och så kommer jag ta sönder sängen. Och sen så kommer ni att ramla ner i hålet. Så nu ska jag hämta 2 till av dina vänner. Jag vet inte om jag hinner där innan natten. Men jag får försöka.
Jag skulle hämta en lasse precis. Och gången innan så såg jag att det var tomt. Så då gav jag dem mat. Och sen så var det massa hjärtan runt omkring. Men nu känns det inte som att de vill göra något mer villager. De kanske måste ha ännu mer mat. Vilket är lite synd, för jag har noll mat. Alltså jag gav dem säkert 2 stacks bröd. För jag kom på att på den här byn som är på den andra sidan här så fanns det hay bale som jag inte hade tagit. Så jag gjorde det till bröd, gav dem allt. Det kom massa hjärtan och grejer. But no baby! Where's the baby? Som tur är så har jag en nödlösning. Och min nödlösning är att vi bara kidnappar någon stackars idiot från den här byn. Finns det ens finns det någon villager kvar? Finns det någon villager kvar här? Där har vi en arbetslös idiot. Här, kom. Kom! In med den här. I den där. Tack. Vi åker till Iron Farmen och så får vi se om det hinner bli natt. Så kanske vi kan lägga i de första i alla fall. Tjena Lasse, Hasse, Basse. Här har vi Lasse och där borta har vi Basse och Hasse. Och alla ni ska ner i era moduler och så ska vi lösa det här. För nu håller det på att bli natt. Så jag ställer er här. Och sen så placerar vi sängar så här. Och så hoppas jag att jag hade någon dirt med mig. Jajamän, det hade jag. Bra genomtänkt där. Så när det blir natt här nu, ni ser stjärnorna börja komma fram. Så när det blir natt så ska jag bara slå bort de här båtarna. Vänta på att de lägger sig. Sen tar vi sönder sängarna, täcker igen hålen. Så bör det vara det som vi ska göra. Men här kan det gå väldigt snett, väldigt fort. För att jag är väldigt trög. Men jag tror att det här räcker. Vi ska se, om jag släpper dig. Vill du gå och sova i en säng? Vart är du på väg? Vart ska du? Varför vill du inte sova? Du är på väg åt fel håll. Vart vill du? Var inte trög nu. Jag gillar... Nej. Vill du gå in... Sova i en säng? Yes, det vill du. Och du? Du vill gå och sova i en säng? Och du? Du är trög! We have stupid people! We have stupid people! They're being stupid. Vi testar och ser om du vill gå och lägga dig i en säng här. Nej, du vill gå och lägga dig i en säng där borta såklart, ja. Åh, nej. Det här är inte... Vart ska du? Åh. Var är det ni vill gå någonstans? Okej, du då? Ja! Okej, de här kan vi få i alla fall. Så kolla, nu tar vi bort den här. Schmang. Och sen här. Schmang. Och sen schmang. Gött. Okej, vi har 3 stycken i alla fall. Vad är det för fel på er då? Varför är ni pantade för? Om jag ställer det här så kanske ni råkar gå på de här sängarna och bara... Oh, fan vad trött jag blir, jag somnar. No! You stop right there! You stop! You don't do... Where are you going? Yeah. Wow. Go sleep in bed. It's not that hard. Just sleep in the bed! Ja, du vill lägga dig i sängen nu. Kan jag göra så här? Så att du går ner. Nu sover du! Nu passar det sig! Så är det du kvar. Get down! Yes! Det blev en budgetlösning men vi löste det. Ska vi se om vi hinner få ner en zombie innan natten är över. För det är det vi måste göra också. Skynda nu in. Nu sol... Du dör av solsken! It's not a very pleasant surprise. Så här. Och så bara får jag dig att ramla ner. Och så stänger jag här. Så borde du gå... Nej. Va? Nej. This is not... How? Okay. Don't. Nej. No, this is how I die. Nej, jag dog! Fucking villagers! Jag behöver lite paus från det där. Medan jag tar en paus från det där haveriet så tänkte jag visa, eller snarare inte visa, mina mål för säsongen. Jag har skrivit upp olika saker som jag vill bygga eller uppnå i Fortnite Bad 6 och delat upp dem i 6 stycken olika tiers. Där tier 1 är lättare saker att bygga som går att göra tidigt i spelet, medan tier 6 är de svåraste sakerna. Utöver alla de här målen så har jag även skrivit upp alla advancements och enchantments så att jag kan hålla koll på dem. Varje gång jag bockar av ett mål så ökar min totala progress och när allt är avbockat så når den 100%. För att inte spoila allt som kommer hända och byggas i säsongen så kommer jag att hålla de här lite hemliga och reveala målen när det närmar sig. Wow! Vad kul det där var! Vad härligt att jag var så tvungen att liksom bara hinna med en zombie där innan det blev dag.
Wow. Helvete vad starka de är. På hard eller? De måste göra core. Vi har i alla fall fått in 6 stycken villagers. 3 här och 3 där. Nu måste vi bara se till att få in 6 stycken till. Plus alla zombies då. Så jag får väl hoppas att de har börjat göra lite fler villagers nu. Åh! Oh, jag tänkte precis säga att jag är mycket besviken på er. Men jag har ju ploppat ut en till unge där. Fortsätt så. Tyck om varandra, älska varandra och ge mig fler arbetare, så går jag och snor en till bybo från den här byn som redan finns. För att den byn ska egentligen inte behöva finnas, tycker jag. Så därför så snor jag alla invånare och tar dem till min by. Okej, det är lite bråttom nu, för nu har jag rensat den här byn på bybor och det börjar bli natt och jag har en bybo här med mig. Vi har en fylld modul. Och sen så saknas det 2 till när vi har den här hasselassen här. Så vi ska försöka få i dem där, tänker jag. Vi bygger ett litet safe house för den här. Först säkrar vi dem där. Sen så bygger vi ett litet safe house för den här. Och sen så tänker jag att vi tar tillfället i akt att försöka få i zombies i alla hål. Jag vet inte vad det var som hände sist. Varför är det en katt här? Är det redan bys tillfälle här så att katten vill vara? Okej, vi får se om den där klarar sig. Här har vi ju någon med spade. Kommer det att vara dåligt? Kommer du att gräva dig ut ur den här situationen? Kul att vi har katter. Och så går du i där. Very nice. Vi stänger om dig. 2 zombies säkrade. Let's go! Såg du att det kom en iron? Golem! It's working already! The iron farm is already producing irons. Och nu ska vi se. Nu tror jag att det var så faktiskt att ni gick och la er. Ja, perfekt. Ni är bara lite sega. Det är där det handlar om. Så i med dig. Pang, pang, pang. Okej, okay, nice. Så då har vi 3 utav 4 moduler klara. Du har ett ägg i handen. Ägg, zombie. Zombieägg. Sägg, kom hit. Det är ett gott tecken att vi har sett en Iron Golem spana. Det är mindre gott tecken att vi inte har sett någon mer spana. Kom si lilla zombie. Titta, 2 stycken. They're plopping down. Och du, äggzombie, är nere. Kolla, 3 stycken. Så det kommer alltså spåna 4 stycken vid varje tillfälle som de blir rädda för zombien, eller hur? The sweet sound of iron ingots producing. Och jajamän, vi har snart redan en stack med järn. Ah, så skönt det ska bli att inte behöva mina efter järn. Men vi är fortfarande inte i vår fulla potential, så vi hoppas att de har fött en till villager där borta. Och att den första de hade där nu har växt upp. För att om vi bara får 2 till så är Iron Farmen klar. Och vi kan checka av det från våran att göra-lista. Adam och Evert håller på och ger hjärtan till varandra. Där har vi en till. Perfekt, okej. Okay. Så nu måste vi bara låta de här 2 växa upp. Så har jag ju 2 stycken villagers. Och sen så får ni producera lite fler. För vi har många planer som vi ska göra med villagers. Så låt oss hoppas att den här växer upp snart. Vi kan hugga lite trä så länge eller hitta på någonting. Vi håller oss i närheten här och låter dem växa upp. Och så kan vi ta dem bort dit sen. Det blir perfekt. Adam och Evert har legat i så att säga. Och nu har vi några vuxna villagers här. Hur många är det egentligen? Det är 3 stycken tror jag. Och hur många är det vi behöver? Vi behöver 2 utav de här bort till Iron Farmen. Sen är Iron Farmen äntligen klar. Så vi bara smockar i den här. Och så ska jag få dit dem dit bort och så får vi vänta tills det blir natt så vi kan få i en sista zombie också. Final villager, sista hasselassen, är här och är redo att gå och lägga sig förhoppningsvis. Vi har 2 villagers här, men vi har också något annat som gömmer sig här inne i mitt dirthus. Det är en liten katt som har bestämt sig för att här ska jag vara. Där, tillsammans med den hasselassen. Ja, det kan det väl vara. 3 villagers sleeping. I can make them schmonk down. Like so. Easy gaming. Very nice. Och den här katten är rädd för mig. Jag vet inte varför. Du kan hoppa ut nu. Vi har villagers i alla moduler. Alla hål är fyllda av villagers. Det där lät fel. Nu ska vi bara se till att få in en sista zombie. Så kan vi äntligen säga att Iron Farmen är klar. Och så kan vi se hur effektiv den egentligen är. This is it. This is the moment we have been waiting for ganska länge nu. Det har tagit längre tid än jag vill erkänna att fixa den här Iron Farmen. Ska vi se, vill du gå ner? Jajamän. Stänger vi igen för dig. Och så får vi hoppas att du går och sätter dig på plats.
och så kollar vi, har du gått och satt dig? Jajamän! Så nu har vi en zombie som sitter i den båten. Vi har en zombie som sitter i den båten. Vi har en zombie, förhoppningsvis, om det inte är någon som har försvunnit här vill säga, som sitter i den här båten. Och så har vi en zombie i den här båten. Så det är zombies i alla båtar. Det är villagers i alla hål. Och vi kan sova genom natten. Och sen så tänker jag att vi testar och ser hur effektiv den här iron farmen är. Nu har det alltså gått 10 minuter och ska vi se hur mycket järn som vi fick på 10 minuter. Vi fick 2,5 stack på 10 minuter. Det är väldigt bra. Det är tillräckligt bra för nu i alla fall. Så himla, det känns så himla gött att ha färdigt den här Iron Farmen. För då kan vi börja göra hoppers snart som vi behöver för våran item sorter. Very good. Iron Farmen är klar och vi kan lämna den för tillfället, för nu ska vi gå vidare till nästa sak som tyvärr också innefattar villagers. Jag trodde jag skulle slippa dem nu, men nej. Nu ska vi ha mer villagers. Då kanske ni undrar varför jag vaknar upp här. Det här är inte min bas. Det här känner vi igen från förra avsnittet att jag gick och kollade in den här fantastiska byggnaden. Vad fan gör jag här? Har jag inte fått nog av villagers? Nej, för jag ska fortsätta jobba med villagers. Men för att först jobba med villagers så måste jag träffa de här villagersarna. För jag ska komma hit och sno lite grejer av dem. Som man gör. Jag behöver potatis och jag behöver morötter. För vi ska göra en potatis- och morotfarm. Så att vi kan få mycket saker som vi kan trada med villagers sen. Samt också få mat till våran villager breeder. Samt också få mat till oss själva. För det jag har att jobba med nu är de här 19 stycken kokade salmon. Det är det enda jag har. Så min plan här är att se om jag kan få lite morötter och potatis. Det här tror jag är potatis som var färdig. Där, jag behöver inte ha vete. Hur ska jag veta vad det är? Det där är potatis. Och då kanske ni undrar varför inte vete och beetroots. Beetroots är äckligt. Och vete får man bröd av och inte vete. Eller du kan göra en vetefarm, men då får vi göra en annan farm. Men annars, för att göra den här farmen i den designen som jag ska göra, så kommer det bli bröd istället. Och bröd kan jag inte trada med villagers sen. Och jag vill ha saker som jag kan trada med. Så vi börjar med potatis och morot, så får vi ta resten sen. Någonstans måste vi ju börja. Så nu odlar vi potatis och morötter där och så hoppas vi på att vi får tillräckligt. Vi behöver typ 2,5 stack av varje till en början. Vi behöver egentligen mer, men det löser sig. Vi kan börja bygga det i alla fall. Det är här vi ska bygga det. Ni har en liten outline här över vad den ska vara. Och den här placeringen är inte randomly vald. Utan det här, den här farmen här, kommer att länkas ihop med någonting som ska vara här. Och vissa av er kanske redan förstår vad det är. Ni ser att den delen som kommer vara här, det kommer inte vara den här item sorter-grejen. Jag har ändrat lite på min plan. Item sorter-grejen kommer gå wang hela vägen ditåt i alla fall. Och kanske hela vägen ditåt och ditåt. Men just åt det här hållet så kommer det vara någonting annat. Och det kommer sträcka sig så här långt till en början enligt mina planer som jag har i huvudet. Men det är några saker som fattas innan vi kan ens börja bygga den här farmen av potatis och morötter som jag vill bygga. Det är nämligen så att vi ska göra något väldigt spännande nu. För att, jag vet inte om ni tänkte på det här, men i förra avsnittet så visade jag ju hur min multi-item sorter shotahati-sak skulle se ut. Och vilka typer av blocks som jag ska använda i bygget. Och dels så är det ju den här cherry blossom tree. Jag ska använda logsen så här och sen ska jag använda dem skalade så. Men jag behöver också lite saker från
Nether. Jajamän. Så vi ska till Nether nu är planen. Och då tänker jag att vi tar det här obsidian som vi har här. Och så går vi upp till den portalen som är där uppe som vi kunde bygga klart. Så får vi en liten speciell. Vi får bygga klart liksom en ruined portal. All right. Här har vi portalen. Jag är lite nervös för det här. Men det ska väl gå bra. Så jag tänker vi bygger klart portalen. Så där har vi en fin ruined portal färdigbyggd. Vi ska egentligen inte spendera lång tid i Nether. Utan det är några saker som vi är ute efter. Vi behöver Crimson Tree. Eller vad den fan det nu heter. Crimson Wood. Och vi behöver en light source. Vi behöver Shroom Light. Here we go. I hope I don't die here. Och se vad vi har för Nether i Fortnite Cloud 6. Oh no, is it a shit nether? I think it might be a shit nether. Vi spawnar ju för fan i bara salt. Nej, fy fan. Det här var inget kul, hörni. Det här var inget kul överhuvudtaget. I don't like this at all. Okej, du vill ju komma hit såklart. Där borta är Soul Sand Valley. Det är bra på ett sätt, för att där skulle vi kunna hitta lite bone blocks som vi skulle kunna utnyttja, tror jag. Never mind. Kommer ni ihåg för några sekunder sedan när jag sa att det här var en dålig nether? It's not that bad after all. Vi har redan ett fortress här, så att man får ta det man får. Okej, okay? Och vi får tress. Så där har vi. Och där har vi lite benblock som jag skulle kunna ha nytta av. För att om jag får tag i benblocken, då kan jag få mer bone meal. Som jag kan då speeda upp processen med att få, ja men, mer crops av dem. Men det är ingen lätt väg dit, hörni. Det här känns ju säkert och så. Låt oss bara bygga en jävla dirtbro över här. Hela vägen bort till Soul Sand Valley. Där vi ska få lite benblock som vi kan använda. Och förhoppningsvis se det träslag jag behöver. Jag behöver ju liksom bara ett eller två sådana. För sen så kan jag ju bara plocka med lite av den här marken som finns i Nether. Och då kunna odla de träden hemma. Så jag behöver inte vara här inne så mycket egentligen. Så här har vi i alla fall benblock som vi kan ta. Och jag vet inte hur mycket bone meal ett sådant benblock ger. Det ger ganska mycket. Det blir 9 stycken utav en, eller? Alltså jag vill egentligen bara båta ner här, för det hade varit det snabbaste sättet att ta sig ner. Men då har jag inget snabbt sätt att ta mig upp sen. Okej, vi plockar de här benblocken och sen får vi nog kolla åt andra hållet. För att jag hittar inte det som jag egentligen ville ha här. Benblocken var liksom bara en bonusgrej. För att det skulle hjälpa mig att få mina crops snabbare, vilket är bra. För då kan vi bara använda det på dem och det blir jättebra. Men jag måste hitta Crimson Forest. Warped Forest. Vad fan heter det? Twisted Forest. Warped Fortress Forest. Fuck! All right, vi backar bakåt och kollar andra hållet. Nu ska jag försöka ta mig tillbaka här. Det här kommer säkert gå jättebra. Oh! Don't shoot me down the lava! I'm not ready to die! Jo! Ah! Oh shit! Running! Oh my god, det är så mycket magma! Ho! Oh. Hello! Good to see you! Wouldn't wanna be you! Hey. Hoppa ner från min bro, ditt svin! Ah! Speed! Oh! Ah, what are you doing on my bridge? Get down! Okej, jag trodde att jag skulle totalt dö där. But somehow I survived. Jag känner att vi måste ta en liten kort trip tillbaka och göra en ny sköld. Eventuellt. No. En trip tillbaka. Go. I'm burning. I'm not burning anymore. Yahoo. Okej. Jag hatar Nether. Vi måste hitta Twisted. Nej, vad fan det nu heter. Crimson Forest. Det är det vi behöver hitta. Och om det inte var åt det hållet, så kanske det kan vara åt det här hållet. All right, det här börjar se ut lite mer som en lovande nether. Där! Wow, hur fan ska jag ta mig dit? Ah! Jag hoppas att jag har tillräckligt med blocks för det här, alltså. För jag är snart framme. Jag tänkte säga we made it, men det är fortfarande mycket som kan gå snett här på den här lilla biten som är kvar. Det är ju ändå lava under oss, så vi ska inte ropa hej än. Det är det här trät
som vi vill åt. För att vi vill ha inte den här loggen, men de här crimson planks är precis det som vi vill bygga med. Det passar väldigt bra tycker jag med den här cherry blossom logs. Okej, jag har samlat nu 3 stacks med crimson stem. Och jag börjar bli lite nervös för att jag ska förlora allt det här nu, för att det börjar spåna hoglins som kan vilja knuffa ner mig. Så min plan just nu är att ta allt som jag har där, ta mig tillbaka, och så får vi försöka bygga en farm sen i Overworld som kan producera de här crimson treesen, crimson stemsen till mig. Så håll tummarna för mig att jag klarar mig hela vägen tillbaka till min portal nu, så kan vi påbörja bygget av farmen förhoppningsvis. Yes, vi klarade oss. Vi är vid liv. Vi klarade oss in i Nether. Oh helvete, jag trodde att jag skulle dö. I really did think I was going to die, som man brukar säga. Men vi överlevde och nu ska vi bara tillbaka till basen och ska vi få tag i allt som vi behöver för att bygga den här farmen, och så ska vi bygga den. That's what we're gonna do. Jag står just nu på mittpunkten av den här fyrkanten som jag markerat ut här, där det ska vara. Farmen, den ska vara lite uppåt. Och det är ganska viktigt att den ska vara uppåt, men det kommer vi till lite senare. Nu ska vi bara bygga ihop den här. Så ni kommer få se en så här jättefin timelapse på när jag bygger ihop den. Och sen så får ni väl se då när vi försöker få i. Vi måste få i 5 villagers i den här farmen sen. Det kommer ju säkert gå jättebra. All right, vi kör. Ja, det var den farmen. Det var det lätta gjort nu. Okej, okay, vi har byggt farmen, vi har planterat massa grödor. Och nu är ju bara det jävliga kvar, som vanligt. Jag vet inte varför jag håller på med så mycket med villagers den här säsongen, men det gör jag. Och nu ska vi få i 4 stycken villagers här. En i varje sån här ruta och sen en i mitten. Ni känner säkert igen den här designen om ni kollade på Fortnite Bad 5 med mig och Hubben när vi spelade i Hardcore. Då byggde vi också den här designen. Så det är nog inget nytt, men nu ska vi åka och hämta villagersarna. Så jag har byggt en liten järnväg här. Jag tror att det är 4 stycken här just nu. Så förhoppningsvis så kommer det en till, men jag tror inte vi har så mycket mat tyvärr. Så tar vi det lite sakta men säkert. Så jag har byggt perfekt gång här. Så kan du ramla ner där. Ja, vad duktig du är. Bong you down. Ja då! Go to your place of belongings! Yay! Okej. Okay. 3 utav 5 på plats. Och du ska dit. Perfektion. Och du ska bara ramla ner rakt fram. Där du, det är ganska bra där du står. Om jag får dutta dig bara lite. Ja! Stå där! Och nu vill du bli farmarfritte här. Eller hur? Va? Hallå? Det var det kortaste jobbet jag någonsin sett. Farmarfritte. Jag råkade ha sönder lite, men det är okej. Okay. Farmarfritte. Sådär ja! Nu snackar vi. Och nu så ska de här alltså jobba helt independently. Och sen försöka mata den här villagern i mitten. Men eftersom att vi har satt hopper minecarts här, så kommer det inte maten att nå fram. Vilket jag uppskattar, för då får jag maten istället. Och så kan jag trada den med andra farmarfritter sen och få emeralds. Och dessutom då kunna trada så att jag kan få golden carrots och ha en endless power supply, jag tänkte säga, men endless food supply. Nu börjas det. Nu börjar det rassla in både morötter och potatis. Och eftersom att jag kommer spendera ganska mycket tid här runt basen, så kommer den här ofta vara uppladdad. Och ja, generera mycket morötter och potatis som sagt.
Sådär, då var vi klara med våran potatis- och morotsfarm och vi kan checka av den från listan också. Och om vi hoppar ner här och kollar i våra lådor så ska ni få se att den har producerat ganska mycket. Vi har en full kista som är hälften potatis och hälften morötter. Det ligger lite i tratten här och sen så finns det ganska mycket här också. Jag trodde dock att den skulle producera lite bättre ändå, så vi får se om vi kan förbättra den eller utöka den lite grann. Men just nu så får den duga så som den är. Jag hade en plan på att vi skulle fortsätta och bygga på det som vi ska bygga här. Men det kommer nog få bli i nästa avsnitt, för att jag märker att det här avsnittet blir redan för långt. Om ni tittar i bakgrunden där så kan ni se att Adam och Evert har fått en litet skyddsglas kupol grej. Det har ingenting att göra med att jag kom dit och så att Adam och Evert inte var där en gång och de hade dött eller någonting. Nej, nej. Det är fortfarande samma original Adam och Evert som står där och jag byggde bara det här för att vara säker över att inte någon pillager eller någonting skulle döda dem. Så i nästa avsnitt så kommer vi bygga det som ska bli här och jag tror att många av er redan har en liten aning om vad det kan vara, men vi håller det till nästa avsnitt för de som inte vet. Men det här var tyvärr all tid som jag hade för det här avsnittet av Minecraft Fortnite Bad 6. Hoppas att ni tycker om den här lite nya stilen på Minecraft Fortnite Bad. Jag tycker att det är väldigt roligt att spela Minecraft. Jag tycker det är väldigt roligt att göra de här videorna och redigera och allting. Så jag hoppas att ni uppskattar det. Och tack för att ni tittar, även om du har varit här hela tiden. Om du är ny eller om du kommer tillbaka. Så tack för att ni kollar, gillar och prenumererar. Och vi hörs i nästa avsnitt av Minecraft. Och vill du se någonting mer så kan du klicka här uppe. Eller så kanske du missade förra avsnittet och vill titta på det här. Då har du det där. Du kan klicka på det direkt. Jag lovar, det finns grejer att klicka på här. Jag vet inte om jag pekar rätt kanske, men det är här någonstans. Tack så mycket för att ni kollar. Och vi hörs nästa gång.